Världsrekordet sattes till 185 kilo på Älvsjömässan i Stockholm i Super Series där. Då var det Sven Paulsen som satte det världsrekordet. Han var den sista som höll det världsrekordet innan grenen övertogs helt och hållet av Sigrunas Savickas från Litauen. Som lyfter bevisligen mer i axlarna än de här två pojkarna. Han är dock betydligt tjockare också. Vilket ska vägas in i någon mån. Finns visst etiska aspekter. 200 kilo är en drömgräns i stock. Det är inte så att ingen har gjort det. Men 200 kilo i stock är att jämföra med 10 sekunder på 100 meter. Springer man under det är man väldigt snabb. Lyfter man 200 kilo i stock är man väldigt stark. I alla fall inte hade räknat ut det. Och så ska vi ta det där, men man kan ju också tillämpa en annan teknik och vara väldigt kort. Och så kan man lyfta högt, mycket vikt för att inte behöver lyfta så mycket. Det finns någon i publiken som gör det. Ska inte nämna någon här sådär, man står med från Västergötland. Ja. Här står jag bara, vi har de som inte har kvalat in som är bra specialister på vissa grejer i publiken också. Stången när man lyfter i tyngdlyftning som vi har tittat på. Den drar man rakt vid kroppens viktcentrum upp hela tiden. Man vänder in kroppen under den och i princip så drar man den inte upp högre någonstans till bältet. Och så går man ner och sätter sig in under den, tar mitten, reser sig upp och därifrån så stöter man till den. Man får inte ens pressa faktiskt. Man stöter, bang, sätter den upp. Oerhört imponerande, men det är en helt annan sak. Det är inte att jämföra. Här har du en så här sorts stock. Det innebär att du inte kan stå under. Du kan inte ha vikten vid kroppscentrum. Här ser så att man ligger bakåt så pass mycket. För det blir väldigt jobbigt att hålla stocken så här långt fram. Det är så här stock. Inte kommer ut från kroppen. Då blir det mera press. Man kan göra som Espen Krona. Naturligtvis och klicka på hårt. Men när det blir tungt så är det svårt med den farten på vikten. Och det här är med andra ord en tung övning när det gäller att testa. Axlar och överbröst och triceps också för all del. Sen finns det de som har starkare, men någonstans måste man också få upp det till axlarna innan man lyfter det. Det är det som är något man nästan måste vara elit strongman för att kunna göra. Och bängla upp 200 kilo förbi duken och upp till axlarna med somliga med mer duk och bängla med en andra. Naturligtvis. Då har vi lagt på 200 och mästaren ser ut att vara klar. Vi har duellen på gång, mina damer och herrar. Kliver fram för att börja lyfta. Vill du höra publikens jubel för femfaldiga Sveriges starkaste man, Johannes Årsjö! Om ni undrar vad det är örken så är det ammoniak. Så svartnar allt och så är det en tunnel. Årsjö på 200! Hoppa! Kilo på stopp!